Okej. Oj, fel håll. Idag ska jag äta olika saker. Så allt vad ska jag börja med. Nu precis. Så jag är tillbaka, så ska jag äta en kan inte äta den. Så, tillbaka. Glass. Ja. Ja. Amen. Skitosa. Amen i alla fall. Kan ni skriva till mig? Ni kan bli med mig på Facebook. Leonardo Gipsy Lindeman. Och Gipsy, hur det stavas, är G-I-Z. Vänta, jag såg det. G... Nej. Ja, förlåt. Men det blir G-I-P-C-Y. Gipsy Lindeman. Sen ni kan alltså skriva till mig vad ska jag göra alltså. Ni kan skriva alltid till mig. Leonardo Gipsy. Gips med Z och Y. Lindeman. Ja. Vad ska vi göra idag? Jag ska bara göra rätt snart bara precis. Ja. Det här är min bästa låt. Nu ska vi säga mina bästa låtar. Det här är första. Jello Beats, holla at me. Står i orten parkerad som en stoppskylt. Klock under bettet så den inte syns. Det här är inte gettomannen, det är gettons mamma. Underklass, det är standard, inhalera ganja. De sniffade vita, han som driftade vita. Glider i det vita, pengar allt. Det där är min andra. Det här är min första låt, så får vi titta på andra låten. Så jag ska bara titta där snabbt. Den kommer komma snart. Och den där första låten som jag hade, den heter 24K. Ja, men den här är Nasir Kanel heter det. Ja. Ja. Vet om jag lever imorgon, jag vägrar leva som dem. Orden inte säker längre, alla de rullar med gun. Hör det, han backshow, säker på han backshow. Visst inte han var pussy, han är bitch nigga, vad tror du? Jalla, orden de diggar min stil.
gängis, de diggar min stil. Diggar min stil, harami hela vägen. Gäller att trycka på lik. Trycka på lik. Shure kom igen nu. Hanne kom igen nu. Kom igen nu. Håll ditt orre nära, annars jag badar din fru. Badar din fru. Jag riktigt går av en kartila. Medan slingar river i hattila. En till SKB berit. En till mannen de känner killen. Jag är hatten mannen, jag är alltid driven. För jag kan vinna. Mina nights är helt och helt vida. Det var drog här i har du gjort någon nytta? Orden här det fakta. Mannen kan alltid ladda. När det går rasch, känslorna blandas. Här i gatan där alla fastnat. Mannen Sätt in som en panda. Om till 50-50 jag passar. Nu har den en som du kan tycka på hans. Nekanel. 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 Caneros, caneros. Den är skitbranschen och väntar på negros. Men vilka harami, jag glöm bort min dina. Snälla du vägrar, de ser ingen och koll. De vägrar, de ligger på noll. Utan en krona, du fast i betong. Du siktar mot toppen men kvar är i orten. Du är svart men ändå fett blond. Det var pengar som får det gå långt. Och tiden det springer som boll. Allt som går bras, inte en skoj. Utan en krona, du fast i betong. Jag behöver Gucci en pärla. Äta money i en Dolce Gabbana. Glida en Lambo och röka Cubana. Drugstyle Rihanna. En av branschen har dött. Så Nas kan gå all in. Så ni fler ser. Jag drift med jag balling. Och andra låten är den här, ja, ni vet vad den här heter också. Sen är det andra. Snälla bli vän med mig på Facebook. Snälla kan ni bli vän med mig på Facebook. Snälla jag ber er. Det här är andra bästa låt. Det är bara reklam. Bara reklam, vänta. Så. Ja, den här är andra bästa låt. Ja. Och den här heter Nasir Ensam varg. Men det här får bli min sista kamp. Men det här får bli min sista. Jag föddes för det här, jag ska visa dig. Jag föddes här, jag ska visa dig. Jag går utan flock, jag är en ensam varg. Jag vet morsan alltid ber för mig. Shaitan runt varje hörn, han förvirrar mig. Han sjunger alltid i mitt huvud när jag lägger mig på fucked up visioner. Snälla kan någon väcka mig? Och då är det märken, nej, ingen är där för dig. De dyker upp, sen de släpar dig. Shit, och det är många grabbar som dör. Fortfarande jag lallar dig och sparkar in i dörren. Livet går fram och tillbaka som en kula. Vi hade stora drömmar om att leva som unga. Fastän jag kan simma så håller jag på att tuna. Denna svåra kan mer ha egen min fast i den där tunga. Jag har aldrig följt med tårna, jag håller det äkta. Vi går i förväg, för magen måste mätta. All glöd som har slocknat men alla de ska tändas. Och innan min morsa dör ska jag ta henne till Mecka. I alla fall. Jag ska avsluta den här videon nu. Kommentera videon och klippen också. Så vi ses på nästa video.